Kan det inte vara överens? Tyckte du inte? Vad var det som var fel då? Jag vet inte. Som du spelade mjukare än vad du borde. Men skit i det nu. Jag ja, det gjorde jag. Jag spelade lite mjukare. Jag fegade lite. Ja, okay. Ja men då. Då är jag med. Dogging. Duts. Ditt vänne. Yeah, I do. Yeah, yeah. Yeah,